All right. Två matcher, två knockouts, alla i första ronden. Hur känns det? Perfekt, vad ska jag säga? Det känns skitbra. Han försökte överraska mig, men det går inte. Hur tog slagen? Slog han hårt? Nej, inte speciellt. Inte speciellt. Han tryckte ut dem, han hade inget riktigt stänk i nävarna. Och det ska mycket för att skaka den här hakan. Ja, det är uppenbart. Vad kommer härnäst? Jag vet att du har en match redan bokad inom en månad. Hur känns det? Perfekt. Vilken perfekt uppladdning. Det är 26 april i Malmö och Amiralen. Nu bara börja träna igen och ställa in siktet på det. Hur har uppladdningen inför den här matchen varit? Hur har lägret sett ut? Nej, men det har varit bra. Det har varit bra uppladdning. Jag tog det lite lugnare den här gången än till första matchen och det kändes helt rätt. Så det har gått jävligt bra. Du trivs med din övergång från amatör till proffs med andra ord. Det jag gillar med amatör var att man matchar ofta. Man var hela tiden i form. Det var nästan varje helg var tävling. Nu är det mer sällan, men när det väl är så är det ordentligt. Det blir mer hype kring matcherna och mindre handskar, inga huvudskydd. Jag gillar det. Ja, jag pratar med lite i boxningsvärlden. De säger att du är en kille som är hård och du gillar att fightas. Vad taktiken om ni hade gått hela vägen ut? Hur såg den ut? Jag försöker alltid börja lugnt i första ronden och sen öka lite varje rond. Jag har bra kondition när jag är stark. Så varje rond ökar jag. Varje rond tar jag igen och blir bättre. Ja, stort grattis, vän. Bra jobbat. Lycka till i framtiden. Tack så jättemycket.